och de ankom 2021. Och det blir helt enkelt tripp tillbaka där. Slukom. Tja, man. Hur är läget? All right. Du, biran där, tänkte jag. Gör det. Drick inte den här nere bara. Coolers. Ordningsvakterna Per och David gör en trygghetsrondering i Hornstulls tunnelbana när trygghetscentralen behöver deras hjälp vid ett bråk på Sankt Eriksplan. Ja, men det är taget. Vi börjar rulla. Slutom. Nej, de ska vara kompisar, men har slagit. Så det är väl lite oklart här. Men de sitter på en plats, på ett äng på plattformen då. Tre personer, en med röda port. Vi känner dem. Varsågod. På väg ut, men nu vi mäter upp här. När vi kommer fram så har andra ordningsvaktspatruller och trygghetsvärdar redan landat och de är i full färd med att avlägsna en som hörs mest. Men förklara för mig, vad är det som har hänt? Nej, alltså de står ju bråket på tunnelbanan. Så han hoppade och gjorde en liten move. Karate kill? Ja. Ja. Och sen fick han träff då, det var inte meningen att träffa. De andra två involverade är väldigt lugna. Den ena blöder ganska kraftigt. Fan, kyla för det. Gör det? Har du med om en flykick? Vad var det? Jag vet inte vad det var. Fy fan. Ja, men jag har ingenstans. Jag blev bland så här. Mm. Jag har inte gjort någonting. Jag har inte gjort någonting. Versionen vi får av grabbarna som är lugna är att det har varit ett skojbråk. De har druckit lite bärs. Någonting har spårat. Och den ena har fått sin läpp kluven. Det är säkert så att de känner varandra, att de är vänner, men att de har blivit sneda på varandra. Det brukar bli så när alkohol är involverat. Jag tror inte på storyn om att det är ett skojbråk, utan de har fightats med varandra. När situationen lugnat ner sig måste killarna lämna SLs område, vilket de förstår och går med på. Ha det gött! Hej, guys! Den högljudde och fortfarande arga personen. Han kommer tillbaka en gång till. Det resulterar i att vi avlägsnar honom en gång till. Vad sa du nu? Hur tänker du? Nej, bevisligen inte. Bara hela grejen att nämna att man ska komma tillbaka med en kniv, då har man gått över en gräns. Du är otrevlig, säger de. Nej. Här känner jag att det kan vara bra att ta hand om honom. Han är alldeles för full för att vara där. Vill du säga sära? Han slog mig. På Sankt Eriksplan har ordningsvakterna Per och David assisterat några kollegor vid ett avvisande av ett gäng unga killar som hamnat i bråk. När gänget är på väg att skingras uttalar en av killarna ett hot. Vad sa du nu? Ta fram handen. När en sån hotelse dyker upp, då har man gått över en gräns. Så okej, vill du ha mina händer? Ja. Okej, vill du ha på baksidan eller framsidan? Då gäller det att snabbt säkra och försäkra sig om att det inte finns någon kniv. Gör du? Hur tänker du? Nej, bevisligen inte. Det är väldigt enkelt att få tag på en kniv. Du kan gå och köpa det i nästan vilken järnvaruhandel som helst. Bara hela grejen att nämna att man ska komma tillbaka med en kniv, det är inte okej. Okay. Varför surrar de kniv för? Jag har med honom med min polare bredvid mig som spekulerade. Nej, det gjorde du inte. Jo, nu jag visste. Den här storyn han drog om att han inte hotade oss utan det var ämnat mot hans polare, det är heller inte okej. Okay. Det går inte att skoja bort en sån grej. Tyst! Vad är det han gör?
Hörru. Nej, men var jag otydlig när jag säger var tyst? Ligg still och var tyst. Hörru. Jag pratar med dig sen. Lägg dig ner och var tyst. Det här med att ändra story är väldigt vanligt. Det är, man säger någonting i stundens hetta och sen börjar man fundera på vad var det jag sa egentligen. Och så försöker man på något sätt lägga ett pussel för att rättfärdiga det man har sagt eller smeta över det man har sagt för att göra det mer okej. Jättekul. Det kan vi gärna ta. Vad är det som gör ont? Armarna. Alltså, det verkar inte armarna. Det drar. Det är som du förstår det, handfängsel är inte utformade för att vara ergonomiska. Nej, det är inte det, jag förstår liksom. Lägg dig platt på magen. Behåll benen nere. Han kommer ner i varv. Vi tar av handfängsel. Försöker få igång en dialog. Det är ingen idé att vara osams. Men det är för ett år alltså. Hur länge har du bott här då? För ett år, tänker jag. Ett par år. Du trivs då, Europa? Nej, det är en jävla skit. Stress och fan, jag tar det fan inte. Inte så här. Spårvagn, ja. Jag tror att han hör att jag inte är ifrån den här stan och försöker väl knyta sig an mig på något sätt. Någonstans så är jag övertygad om att han vet att det han har gjort är fel. Och försöker väl få lite förmildrande omständigheter eller att jag ska se lättare på det här knivhotet då. Med att försöka bli min vän. Och det är ju helt okej. Efter en stund anländer polisen som tar med sig den unga mannen till förhör. Misstänkt för störande av ordning och olaga hot. Special forces dog. Special forces, yo. Beard operator.